Jag försökte glänta på dörren till huset med det blå ljuset. The House of Blue Light. Men jag hamnade i ett konferensrum på ett hotell i Malmö. Vi var ett 30-tal journalister som beväpnade oss med mineralvatten och spetsade pennor och mikrofoner. Vi skulle möta några av vår tids största rockhjältar. Stilla och försynt glider de in i rummet och så småningom tar de plats bakom ett bord. Ian Paice, Ian Gillan och Roger Glover, medlemmar i Deep Purple. Deras storhetstid varar några år runt 1970, men bandet splittrades och återbildades för 3 år sedan. Spänningen var stor inför LP:n Perfect Strangers och den efterföljande turnén. Det blev succé och i år skulle Deep Purple upp till bevis för att visa att det inte bara var ett lyckokast. LP:n har ni förstås redan hört och på lördag söndag finns det chansen att se dem igen. Igår spelade de i Malmö och så svarade de snällt på journalisternas frågor. Som till exempel om man inte är för gammal för hårdrock när man är över 40. Let's just put it this way, there's some things that men do better than boys, I think. Yeah. I can keep it up a lot longer these days than I used to be able to. I don't see that, so long as you're still able to feel anger and happiness and emotions like that, and so long as your senses don't become dulled, then I think you can write music and perform it. Physically, I don't know, I feel very strong at the moment. I have no problems there at all. Mentally, I feel fitter than I used to. I can't even remember much about the old days, but no, I'm stimulated by what goes on around me still, and I think that's the prime motivation for our kind of music. Eftersom Deep Purple bråkade väldigt mycket sinsemellan innan de splittrades så är det många som är oroliga för att de ska gå skilda vägar igen. Men det verkar inte finnas några större anledningar till oro. De skrattar och skämtar mycket. It's great. As you can see, all 5 of us are really very happy together. It's exactly the same as it was between 69 and I think middle of 72, the atmosphere in the band now. I think everyone remembers the last year of this lineup because there were so many problems. We were definitely fighting all the time and disagreeing and going very separate ways, personally and musically. But I think these problems have been overcome, and so there's a healthy respect for each other now. We haven't changed, but I think we've learned to tolerate each other just a little bit more. Speed King från den gyllene tiden. Men vi tar om de där första textraderna för att där döljer sig nämligen titeln på Deep Purples senaste platta. The House of Blue Light var alltså påtänkt redan 1970. Nej, men det finns hela tiden kopplingar mellan nutid och dåtid, inte minst musikaliskt. Deep Purple kommer aldrig att undgå sitt förflutna. Ingen kommer att låta dem glömma att de har skrivit Smoke on the Water. Den fanns förstås med på konserten i Malmö igår, liksom Child in Time, Highway Star, Strange Kind of Woman och en massa andra godbitar. Under den här låten lekte Deep Purple på konserten igår. Gillan och Blackmore hade sång- och gitarrdueller och plötsligt så hamnade vi mitt i Jesus Christ Superstar. Child in Time, det var ett annat lyriskt ögonblick. Jag var ett tag rädd för att Gillans röst inte skulle palla alla höga skrik, men det gjorde den. Den låten hör ju till en av Gillans favoriter, liksom Lazy och Smoke on the Water. Och det är inga problem för Deep Purple att välja ut låtar bland de gamla inför en konsert. Usually they're the ones that pick themselves, don't they? That are well known, and usually they're the ones that people would like to hear and they're the ones that are fun to play. Fun to play, yeah. And not all songs become good live songs. A good live song is a song that has a kind of loose structure, but we have the ability to move away from it and have spontaneity. If a song is too tightly organized, then it doesn't usually become a good live song. It'll last a couple of weeks and then it gets really boring to play. You know, so. We're not the kind of band that does the same thing every night. That goes through. I mean, obviously there's a structure that we go through every night, but every song is different every night. There's always some surprises in it, and I think that alleviates the boredom. I remember touring with a band who shall remain nameless many years ago,
who had the same hip movement and the same light hit, and everything happened at the same time. And that's, to me, that's just cabaret. That's not music. That's you get an act and you get it perfect and you do it every night. Nej, Deep Purples konsert igår var ingen tråkig inövad tillställning. Med bara några ljus och lasereffekter så fick de showen att bli levande. Tillsammans med improvisationer och lekar på scenen då. Visserligen är de i 40-årsåldern och lite lömfeta och det var inget springande och hoppande fram och tillbaka direkt. Men gruppen lever på sina karaktärer ännu. De enda gångerna det egentligen blir patetiskt är när Gillan försöker sig på att spela kongas. Men det är ju en gammal historia. Nostalgin i de gamla låtarna blir aldrig patetiskt. Och även om de flesta som var i Malmö igår har varit med sedan 70-talet så är Deep Purple en grupp för dagens tonåringar också. Jag tycker att flera av deras nya låtar var det bästa under kvällen. Dead or Alive från senaste Deep Purple-plattan. Ingen tvekan där inte. Där finns minst lika mycket aggression och tyngd som förr i tiden. Men det har gått 15 år och mer sedan dess. Är det annorlunda att vara en stor, välkänd internationell grupp idag än vad det var då? It's probably more business involved today, but I don't feel any difference in touring or making records than it was then. I think the spirit's the same. People go to concerts for exactly the same reason they went then. The age group is about the same, except for us. But you know, we want to do the same thing in a concert, and they want to see the same thing. Business, I don't think intrudes. Business is probably fairer now than it was then. If we look back at some of the early tours, we realise how much business used to take over. That we're in much more control now. I think we lost tons of money to agents and promoters and stuff like that. And wives. Yeah. Hard Loving Woman med Deep Purple alltså, som tydligen är i gammal god form. Synd att man inte var med. La la la, he he.